Hej, det här är David Reed och du lyssnar på Gästpodden från Morgonpasset i P3. Nu har han klivit in i studion, en av Sveriges nationalklenoder på självaste nationaldagen. Han är ett av benen i ABBA och just nu är han aktuell med en musikal om hans idol Pippi. Det är en ära för honom att vara här. Nej, nu läser jag innantill istället. Det är en ära för honom att vara här. Björn Ulvaeus är det såklart jag pratar om. God morgon, god morgon, god morgon. Det är klart det är en ära för mig att vara här. Vad är din relation till Morgonpasset i P3? Ja, den är god. Den är det? Ja, visst. Ibland så händer det att jag lyssnar. Aj då. Ja. Det var dåliga nyheter för mig. Nej, så att jag har hört hurdana ni är. Ja, du har hört det? Ja, hurdana vi är? Ja, just det. Vad betyder det? Jag kan liksom inte läsa om det är positivt eller negativt. Lite sådär lättsamma och roliga faktiskt. Oj, ja. Nämen. Lite spontana. Du vet, på filmer ibland så kan det vara så att man har ifrån artiklar, ifrån recensioner av filmen bara tagit liksom en del av en mening som man tycker låter lite positiv om filmen. Ja. Och så tar man det citatet på framsidan av filmfodralet. Ja. De här citaten från dig nu kommer jag någonstans använda. Ja, lättsamma och lite roliga faktiskt. Ja. Jag känner till hur dana ni är, Björn Ulvaeus. Ska det stå på framsidan till Morgonpasset? Bra, det är jättebra. Det är ju nationaldag idag. Ja. Du är ju nationalklenod. Är det? Ja, det får man säga. Det är bara att hålla med nu. Så är det. Björn Ulvaeus, Sveriges själv. Men du, hur firar du nationaldagen? Jag firade med att repetera med Pippi på Cirkus. Ja, det är det du. Ja, det är ju nära förestående nu det. Nypremiär 15. Men i vanliga fall då, om det inte är någonting så, vad är din relation till nationaldagen? Ja, jag är ju svensk, men jag känner mig väldigt mycket som europé. Så att det där med nationalism är ingenting för mig överhuvudtaget. Men det är klart, det känns ju lite Sverige, sommar, flaggor, Skansen. Allt det där har ju sina känslor i sig. Men du vet att så fort man är utomlands, kanske på något ställe där de har inkastare utanför en restaurang, typ på en charterort eller vad det nu kan vara, så är det så här: Finland, Estonia, Norway of Sweden, ABBA, Sweden. Alltså det är liksom det första folk säger när man säger vilken nationalitet man har. Är du medveten om det? Nej, inte att det var... Jag vet att vi räknas upp bland Ikea och Volvo och sådär. Men kanske inte Volvo så mycket längre, men förstår du? Det är så, det visste jag faktiskt inte. Ja, det är så många gånger som ni antagligen är anledningen till att folk dyker in på en skitig restaurang på någon boardwalk på Costa del Sol. Ja. Förstår du det? Att man känner sig speciell för att de säger ABBA. Man bara, det är klart vi ska äta flankstek här. Klart ska vi göra det. Det tycker jag är underbart. Har du någon... Om ni inte skäms för det, menar jag så. Det är klart vi inte skäms för det. Det var ju... jag vet inte om du har sett det. Det var ett klipp som blev väldigt viralt efter Loreen vann Eurovision. Ja. Och då så togs ni upp. Det var några finska radiopratare som pratade om Loreen och att vi då, och sen så pratade de vidare och så kom de in på ABBA och så var det så här: jävla svenskar, de har ABBA, hur länge ska de hålla på och stoltsera med den grejen? Plus att ABBA, det är inte bara deras, det är alla, ABBA är allas. Hur ställer du dig till det? Är ABBA svenskt eller är det allas? Ja. Kan vi liksom vara stolta som svenskar över ABBA, eller är det inte något svenskt utan det är allas? Ja, men det är både och, men jag känner ju numera att det är väldigt mycket del av liksom popkulturen åtminstone, men också av någon annan slags kultur, för att vart jag än kommer i världen så har folk relationer till ABBA. Jag var i Japan nyligen och kom just ifrån Mexico City, och överallt så är det så. Och på något vis så kan man låtarna, hur det har gått till vet jag inte riktigt. Men alltså om jag tar ett steg tillbaka och bara tittar på det helt sådär pragmatiskt och öppet, så ja visst, det är nog allas. Jag har ju hävdat här innan du kom in att du är 62% av talangen i ABBA. Vad skulle du säga procentsatsen är? Jag skulle säga att min procentsats är väl 15.
Det är 15%? Ja. Hur fördelar du resten? Okej, nej, det är 25. Alltså vi har alla tillfört något unikt. Det blev ju så helt organiskt. Benny och jag träffades av en slump, började skriva ihop. Sen träffade jag Agneta av en slump. Hon råkade vara sångerska. Benny sedan 3-4 månader efter det träffade Frida, som också råkar vara sångerska. Och sen vi 4 umgicks och vi åkte på semestrar ihop och så vidare. Och ingen hade tanke på att starta en grupp förrän efter ett par år. Så tänkte jag, fan, så vi skulle göra någonting ihop. Ja, det var väl en jävla tur att ni gjorde det. Men det var faktiskt så organiskt det blev till. Men hur blev det? Var det då att du satt och trummade där på någon semester på playan och bara på någon solstol och bara ja, och sen så är det någon som bara... så var det inte. Vi hade gitarrer med oss alltid. Vi sjöng tillsammans. Jaha, okej. Ja, vi till och med uppträdde på något charterresa i Cypern eller något liknande. Uppträdde tillsammans. Lite så sällskapsresan-stämning. Ja, just det. Förstår du att det finns några som har sett det uppträdandet med ABBA? Ja. Och bara så här, jag såg dem, jag trodde det var någon jävla charterband ja. som var sen så klädde de om till att vara Bamse sen på dagen. Ja, underhålla barnen. Lollo och Bernie. Men du ser ju extremt fit ut. Du ser väldigt vältränad ut. Ja. Hur mycket bänkar du? Jag bänkar inte, utan jag går på cross-trainer och jag har styrketräning, men jag bänkar inte, det gör jag inte. Det är en ynnest att ha dig här, förstår du det? Nej, det förstår jag inte riktigt, men det bryr jag mig inte om att jag inte förstår. P3, Sveriges Radio. Som små lortar är vi i jämförelse med dagens gäst. He's got a point, he's an icon, he's a legend and he is the moment. Det är Björn Ulvaeus som är i Morgonpasset-studion. Liksom, det är inte klokt. Jag funderade på det för David frågade vad du bänkar och att du ser så fräsch ut och så här. Och jag tänker att artister av liksom din / eran dignitet från den tiden när ni var som störst och så vidare, alltså det sliter ofta på människor att leva det livet ju. Alltså tittar man på liksom era samtida kollegor eller vad man ska säga, så är det så här, men de är så slitna och det är missbruk och det är liksom skandaler och så här, men alla ni ser ut som så här liksom då. Vad sa du? Det ser ut som typ då. Ja, alltså alla ni ser ut som att ni liksom bara har levt på så källvatten och fjordlax och yoga i liksom 70 år. Varför är ABBA så fräscha fortfarande? Det ligger någonting i det, alltså. Det hade varit helt annorlunda om vi hade breakat eller varit engelsmän eller amerikaner eller någonting. För att vad som hände när vi vann Eurovision Song Contest var ju att vi gick tillbaks till vårt vanliga liv. Levde i förort, 2 par, svenska par. Disciplinerad när det gäller att jobba, börja 10, sluta 4 kanske. Och gick i snabbköpet och handlade som... Vi levde ett totalt normalt liv hela tiden och med fötterna på jorden. Och jag tror att det har bidragit till att vi sitter här idag, för att vi hade aldrig skrivit så mycket låtar och fått så mycket gjort om vi hade varit ute i klubbsvängen i London under tiden på då. Så att, nej, det kan man tacka Sverige och Stockholm. Och folk lät oss vara. Agneta och jag gick i snabbköpet liksom med en vagn där. Och jämförde kaffepriser typ. Ja, precis. Nej, det kanske vi inte gjorde. Men varenda människa visste ju precis vem vi var. Men det var ingen som störde. Men då undrar man ju då, i och med, alltså absolut, ni vann Eurovision, så kom ni tillbaka till ert vanliga liv och ni hade rutin på det och levde som vanliga svenskar och jada med mer etc. och dylikt. Men ni var ju också på turné väldigt mycket under er karriär. Nej, det var vi inte. Nej, men när ni spelat runt om i hela världen. När ni var på turné runt om i hela världen, var det aldrig någon gång som det var så här, nej men nu jäkla var det väl ändå, vad var det närmaste en urspårning ni hade? Ja, alltså det var ju mycket party och sådär när vi var ute. Måla lite här. Vad innebär det här? Ja, och det speglarna fram. Vi är i Adelaide och vi har en stor konsert i Adelaide och så efteråt så är det ett jättelikt beachparty någonstans med en vacker strand och det är klart att det blir sent och det var jävligt kul. Vad är det skummaste stället Björn Ulvaeus ändå har vaknat upp på?
Det var en bra fråga, den har jag aldrig fått. Är det så här, förut. vad fan, jag var ju inte här, men nu vaknade jag upp hemma hos Rod Stewart. Nej, Finns det någon sån? Tyvärr har jag ju ingen sån story. Det borde jag egentligen ha gjort alltså, men det blev aldrig så. Det är aldrig för sent, Nej, exakt. det är inte för sent Men det överhuvudtaget. kanske inte är. P3, Sveriges Radio. Vi har Björn Ulvaeus här i studion och anledningen till att han är här, det är för att han har Pippi som idol och han är aktuell med det på ett sätt som vi ska ta upp lite senare efter nyheterna. Ja. Så du behöver inte vara orolig att du kommer hit förgäves. Men Nej, man men undrar jag ju... var hit för att prata med er. Ja, du gjorde bra. det. Det gjorde det. Vad skönt, då struntar vi i Pippi. Nej, det gör vi inte. Det behöver vi inte lämna. Du, man undrar ju då till exempel, för att du sa ju det så här, ni levde ett vanligt Svensson-liv under Eurovision-tiden. Ni som var ett så parförhållande liv i Sverige under den tiden. Ja. Men hur lever Björn Ulvaeus nu? Lever du som gemene man? Inte riktigt förstås. Vad är det som sticker ut? Men det som sticker ut är att man blir väldigt privilegierad när man har hamnat i den situationen jag är på så många sätt. Och det är ju ingenting. Det är naturligtvis så att jag har bättre råd med saker än vad folk i gemen har. Men jag försöker leva ett så vanligt liv som möjligt. Jag sa det till mig själv en gång tidigt att jag tänker inte låta det här som händer nu påverka det. Varför då? Och jag tror därför att jag ville leva ett sånt liv. Jag ville gå omkring på gator och inte bo bakom murar och sådär. Jag helt enkelt valde det. Varför var det så viktigt då när det är så många som strävar emot det motsatta? Ja, därför att de tror att det ska vara så. Ofta. För vad har du sett? Att glamouren är just detta med vakter och murar. Och det är klart att en del av dem behöver det, kanske i USA speciellt. Men här i Sverige var fan ingen som behövde det. Men Olof Palme gick på gatorna, tyvärr så kan man säga nu. Men alla politiker kunde man se var som helst och alla kändisar levde på det sättet. Hasse Alfredsson. Har du sett då kollegor på samma nivå inom din bransch bli förstörda av att de inte kan leva ett sånt liv? Ja, vi träffar aldrig så många av dem eftersom vi turnerar så lite. Vi var kanske 10 dagar i Australien, 10 dagar i Japan, 25 dagar i Nordamerika och 50 i Europa. Det var allt vi turnerade under hela tiden. Jag tänker nu, man ser ju ändå att du känner ju folk runt omkring där. Man ser det liksom dyka upp med, och jag jäklar den personen. Ja. Att det liksom, att du ändå vet hur deras liv ser ut och att de kanske har blivit förstörda av den grejen. Nej, de flesta har liksom haft sin period. Och sen har de man ser Mick Jagger, man ser Elton John, de är ju fräscha. Absolut. De har helt enkelt slutat med de där laterna och med lasterna. Och är väldigt fräscha tycker jag. Inget ont om Mick Jagger, men... Jag tänkte också säga, men jag vill inte. Men om man skulle ställa Mick Jagger och Björn Ulvaeus bredvid varandra så kan man ändå se en skillnad tycker jag i fräschhet. Ja, okej, tack. Om det var en komplimang. Det var det. P3, Sveriges Radio. Du, en annan fråga som bara dök upp i huvudet här som inte var förberett överhuvudtaget. Du gör ju vad du vill när hur du svarar och sådär. Men ni förbereder inte, eller hur? varför ska vi göra det när vi kan vara spontana? Precis. Ja, precis. Ja. Det tar ju så mycket tid och mental kraft att förbereda sig. Jag tycker också det. Det ska man inte hålla på med. Men för i veckan så har ju den här kontroversiella dokumentären Take a Chance premiär på strömningstjänsten Prime Video. Filmen då skildrar den här sanna historien om den nederländska man som sedan barnsben varit besatt av Agneta Fältskog. Abbas då manager Görel har ju sagt, jag tycker det är respektlöst och väldigt tråkigt. Vad känner du när de ska släppa den här dokumentären? Har du någon känsla? Är du irriterad eller är det så här, skitsamma för min del? Jag känner ett stort obehag och medkänsla med Agneta. För att som jag förstår det så ger man honom ett jättestort utrymme i den här serien eller vad det är. Och jag vet ju hur hon känner sig och hur jobbigt det är för henne. Blev du förbannad när du fick höra om det? Jag förstår ju att det här är superintressant och att det skulle komma förr eller senare, men
Så att förbannad, jag vet inte, bara ledsen och obehagligt emot. P3, Sveriges Radio. Linnea Wikblad sitter och jag vet inte vad som händer här med Björn Ulvaeus. Ja, men det är så Du kul. sitter och bara fanar, Ja, gör du men, det? ja, men det är liksom så, för vi som är... Fnittrigt fanar. Ja, jag är också lite rosa i ansiktet, eventuellt. Det är ju I vanliga spontant fall. jämt, Ja, men ja. lite extra rosa. Nej, men jag är ju som många med mig, Kristina från Duvemåla head. Och vi pratade här under låten om att så här, Kristina från Duvemåla har ju gjort något med folk. Alltså jag upplever att man har en relation till Kristina från Duvemåla som man kanske inte har till andra musikaler, även om man älskar dem och sådär. Att det är nästan lite sektigt. Det är som att vi som liksom har Kristina, vi som är doktor, emeritus, professor, docent i Kristina från Duvemåla, vi liksom, man blir tokig typ av den. Och du var så, jaha, ja. Visst, absolut. Det var väl en låt, det var ungefär som... Igen, det är ingen som har sagt detta till mig. Jag visste inte om det. Jag skrev den som ring ungefär. Det var Ja, samma. men jag menar, vadå, har du inte stött på, jag menar, ABBA så här, absolut, och liksom, du har gjort jättemycket saker i din karriär, men Kristina från Duvemåla har ju, alltså, den har ju förändrat människor. Ja. Att Har det du är inte märkt av klientelet, det? Att den är frireligiös i blicken när de kommer fram. Ja. Men alltså det har jag ju märkt många gånger, folk som kommer fram och verkligen, det syns i ögonen på dem att det här har verkligen betytt någonting. Det är i och för sig samma sak med ABBA, så att det är inte så stor skillnad. Nej. Men för min del betyder den oerhört mycket att skriva den musikalen. Vi hade ju dessförinnan gjort Chess, musikalen Chess, den med One Night in Bangkok i. Och bombat riktigt ordentligt på Broadway. Alltså bombat, Ja. det gick dåligt. Det var det värsta fiasko, tror jag. Vadå, att Det- folk inte kom? Nej, det var inte det. Det var För en på den musikal som heter tiden så schack, var- jag vet inte. Det är inte så att jag hade så här, ska det vi handlar ju springa inte om dit? schack i och för sig. Nej, det gör det inte. Nej. Det kan, ja. Men vi hade ett sån otur för att det kalla kriget slutade. Typiskt. Och det typiskt var att det skulle sluta, jävla Att skit. de inte kunde fortsätta hota varandra med kärnvapen. Men sen var det så på Broadway, så var det en kritiker på New York Times som hette The Butcher of Broadway, Frank Rich, som var allrådande. Det som han skrev gällde. Och jag har aldrig sett en recension i mitt liv. Att den bombade där, så att det var både för Benny och mig, tror jag, viktigt att skriva en riktig musikal med en riktigt bra story. Vilket blev Kristina då. Kristina från Duvemåla baserad ju på Vilhelm Mobergs Utvandrarna. Men det är roligt när man har gått igenom Kristina från Duvemåla så mycket som jag, så är ju liksom själva essensen i storyn. Alltså det som är utöver att behöva fly och liksom att det går att koppla det till dagens liksom krigsdrabbade områden och människor och sådär. Så är ju själva grundplotten i Kristina från Duvemåla att de så himla gärna vill ligga med varandra. Alltså det är ju att Är det grundplotten? eller? grundplotten är ju att Karl-Oskar och Kristina vill knulla, ursäkta franskan. Och det är ju liksom kärnan i liksom i 3,5 timmens musikal, Björn. Har du tänkt på det? Jag har tänkt, det är så här att det är droppen som får bägaren att rinna över. När Gud säger till en att nu kan du inte göra det heller. Nej, just det. Men, så Då är det, var du liksom, fördrev mig, Gud! Ja, just det. Då var det klart. Ja. Men innan dess var det ingen issue. Nej, det såg man. Men du... Men har du tänkt på det någon gång? Att det är en jättestor båge i historien att de vill knulla med varandra? Ja, precis. Det har ju helt rätt i naturligtvis. Det är det handlar om. Det är det handlar om, ja. Men du, jag tänkte så här, det var ju så extremt många som migrerade under den tiden ifrån Sverige. Framförallt till USA och Minnesota. Men det var ju inte bara dit. Jag har fått höra någon gång att så här, det var de som kanske inte hade råd att åka dit. De kanske rörde sig någon annanstans. Sydamerika. Du hade tänkt, alltså så, Argentina har ju funnits, alltså Kristina från Emisiones. Alltså den har aldrig tänkt att liksom köra den vinkeln. Nej du. Nej. Men det är ju en väldigt bra idé som du kommer med. I Google Translate översatte jag "du måste finnas" och då säger den så här. Debes existir, debes vivo mi vida a través de ti sin ti soy un desastre en un mar oscuro y tormentoso debes existir, debes ¿cómo puedes entonces abandonarme?
No estaría en ninguna parte, yo no sería nada si tú no existieras. Ja, och alltså lite tonläggning på det där och sen så är du kanske hemma så har du en helt ny publik som kanske kan känna det här också. Tonsätta det där, ja. Ja, precis. Ja. Du har något att jobba med, men du är ju en bra producent. Kan du väl ändå ta men till som jag sa, det är ju en intressant idé det där som du kommer med. Ja. Lite salsa-rytm på det där. Det är bäst än Cecil. Ska vi prata Pippi Långstrump snart? Ja, det tycker jag att vi gör. P3, Sveriges Radio. Sitter och pratar om Eminem med Björn Ulvaeus bara. Det är väl ingenting med det. Jag tror att det är någonting som kommer liksom gå upp för oss mer efter Björn Ulvaeus har varit här. Vad det är som har hänt. Ja. Exakt så kommer det vara. Ja. Satt jag med Björn Ulvaeus för 50 minuter sedan. Och pratade om Eminem. Jaha, och TikTok var en helt vanlig dag i mitt liv. Frågade han vad han bänkade. All right. Sa jag KN-ordet 2 gånger till Björn Ulvaeus ja, just det. Sa du att hela Kristina von Duvemåla handlar om att de bara vill knulla med? Ja, det kan ha hänt att jag sa det. Ja. Björn, det är så roligt att du är här hos oss. Snart är det ju dags för nypremiär av cirkusmusikalen Pippi på cirkus. Yep. Som bland annat du och Benny har skrivit musiken till. Berätta om det här projektet. Hur kommer det sig? Ja, det var så att teaterns cirkus på Djurgården har alltid stått svart, tom under sommarmånaderna. Och detta var innan pantomin. Pantomin, ja. Ja, och då tänkte jag så här att skulle man inte kunna ha något här när det är 15 miljoner människor som går på Djurgården eller något liknande. Fylla det med någonting. Och någonting som då de utländska turisterna vet vad det är. Och Pippi är ju jättestor på massor med länder runt världen. Mittemot ABBA-museet också, lägligt nog. Ja, precis. Ja. Och då så kom idén då med Pippi på cirkus. Och att ha en riktig cirkus och att vi grundade på ett kapitel i den första boken där Pippi och Annika och Tommy går på cirkus. Och där Pippi lägger sig i alla tricksen och lyfter bänkar med en stark Adolf. Just det. Ja, och sådär. Men det originella och unika med den här är att nu är cirkusartisterna med i storyn. De är med och sjunger och det är helt integrerat cirkus och musikalidiom så att säga. Och det är för hela familjen, inte bara för barn utan för hela familjen. Och det håller på i, 1,5 timme nästan utan paus. Så det passar bra för små barn också. Ja, Vi drar in ni blir alldeles ställda inför detta det fantastiska som händer på Djurgården. Ja, det är helt sjukt. Ja, och ni visste inte om det. I helvete kan jag ha gått mig förbi. Ja, precis. Men du är ett stort Pippi-fan då? Alltså, du har ju träffat Astrid Lindgren flera gånger. Ja, det har jag gjort. Ja, hur connectade ni med varandra? Wow, hon var... Alltså... Man står bredvid en människa som liksom utstrålar intelligens och medmänsklighet och humor och vishet på en och samma gång. Det var hon alltså. Fantastisk. Vad gjorde ni då? Vi bara pratade. Vi pratade om Småland. Vi pratade om... En gång kallade hon mig för en liten... Du är nog en Emil, sa hon. Med det menar hon att Emil var busig pojke men han växte upp till att bli kommunalordförande tror jag han skulle bli. Asså? Ja, alltså väldigt framgångsrik. Ja, just det. Var hon liksom ABBA-lyssnare? Nej, det här var ju... det kanske hon gjorde men det pratar vi aldrig om. Nej. Men om hon jämförde liksom dig med figurer i hennes stories sa du så här... Då är du en Agneta Fältskog. det sa inte jag. Nej, du sa inte det. Nej. Men vem är hon sa det här med Emil därför att jag kommer ju från Västervik och hon är från Vimmerby, båda Småland och 7 mil emellan bara. Men du och Pippi är ju lika gamla och du är ju som sagt ett stort fan. Det känns inte så typiskt att en 40-talist man älskar Pippi. Nej. Varför tror du Pippi har betytt så mycket för dig? För det första som när jag växte upp och läste böckerna var det häftigt. Men sen är jag en klart uttalad feminist. Och tycker om att Pippi hon bryr sig inte om konventioner och hon ifrågasätter. Hon är
skeptisk och ifrågasätter allting, vilket jag också gör. Och hon är som sagt var rebellisk, men samtidigt godhjärtad och vill det bästa. De där egenskaperna gillar jag. Så du är Pippi i Pippi-universumet? Du är inte så att du associerar dig själv med någon annan? Nej, du är Pippi. Jag ser nog mig själv som Pippi, ja. Jag vet ju vem du är, David. Herr den gode Nilsson. Herr Nilsson är jag, ja. Herr Nilsson. Du kunde ha varit Kling eller Klang och det hade inte varit lika bra. Classic Herr Nilsson. Ja, precis. Ja. Men jag kan nog vara Kling och Klang också. Ja, det kan du men absolut. alltså, om det är så att man då ifrågasätter allting, då kan man ju råka i clinch med folk också. Händer det också? Att Björn Ulvaeus har hetsiga diskussioner? Ja, det händer. Över matborden. Vad handlar det om då? Att du är liksom så, jo visst, det är the Mandela-effekt. Är det någon sådana konspirationsteorier och sånt där? Det handlar, ja just det handlar om sånt. Folk som är vidskepliga och inte ifrågasätter, inte är kritiskt tänkande och som är ologiska, irrationella, sådana saker går jag gärna igång på. Mm. Och då tar du den fighten ofta? Eller? Gärna. Absolut, ja. Vad är det som om den inte är bara fånigt att ta den fighten därför att man inte når fram till människan man talar med. Så kan det ju vara också. Men hur ofta stöter du på någon sån konspirationsteoretiker som du liksom kan ta fighten med? Är det liksom närvarande i din umgängeskrets också? Nej, det är det ju faktiskt inte. Utan jag tar med fighten på avstånd. Jag läser om och hör folk som uttalar sådana åsikter. Är det in i olika forum och kommenterar? Jag emot dem. Ja. Är du är ju intresserad av teknologi. Är du liksom på sociala medier? Alltså är du en sån som skriver i Facebook-trådar, MVH, Björn och sånt? Nej, jag har aldrig brytt mig om att göra det faktiskt. Jag har ju sett sådana runt omkring mig som har börjat med Facebook och börjat med alla möjliga grejer och de måste ju hålla det uppe. Och i och för sig man kan ha någon som gör det för sig, men det blir bäst om man gör det själv. Har jag förstått. Så att det är för betungande. Jag har inte hållit på med annat. Jag vill också fråga om en av låtarna i den här Pippi-musikalen har du skrivit tillsammans med Benjamin Ingrosso. Det här känns som två... Här skulle man vilja ha varit en fluga på väggen när Benjamin Ingrosso och Björn Ulvaeus skriver en låt till en musikal ihop. Det är liksom som två liksom musikaliska svenska giganter från två helt olika generationer i en och samma liksom studio. Hur var det? Ska ni bilda duo nu? Björn och Benji, ja. Björn och Benji. Jättebra. Ja, snyggt. Vi har faktiskt skrivit en låt till ihop som han sjunger i. Jag vet inte om hans sista matprogram har gått, men anyway. Jag pratade med honom vid något tillfälle och sen ringde jag och sa att du kan inte vi göra en låt i den här Pippi-musikalen? Och gärna. Och så skrev vi den här som heter Jag tror jag går sönder. Som handlar om ett pudelnummer. Den sker under ett pudelnummer, sådana cirkusnummer när pudlar, i det här fallet levande människor som pudlar, kastar sig omkring och upp för pålar och grejer. Och vi är ju ganska snabba både han och jag, så det gick geschwint. Hur duktig är Benjamin Ingrosso? Han är våldsamt musikalisk. Jag har sällan hört något så liksom naturbarn när det gäller musik. Och han är ju egentligen en klassisk typ av låtskrivare. Han är den som sitter själv med piano och hittar på. Han är inte en av 15 i ett låtskrivarcamp. Men jag har ju liksom så sagt att så här, Sveriges absolut största han kan absolut konkurrera på internationell nivå. Att han har något speciellt. Ja. Att han låter lite så att han kan sticka ut lite grann. Vad säger du om det? Absolut, håller helt med. Han borde ha en internationell karriär framför sig. Kan inte du liksom hjälpa honom med det istället för någon jävla låt till cirkus i någon sommarmånader här i Sverige? Nu var det så att det var väldigt viktigt för mig att få till det här. Jag förstår. Men om han ringer dig och behöver hjälp, kommer du också vara tillmötesgående då? Ja, det gjorde han ju. Han skickade en låt till mig som han skulle sjunga på sitt matprogram. Och den skrev jag en text till. Så att vi har gjort 2. Ja, nu är det It's Even Steven. Ja, inget mer nu. Ja, jag förstår. P3, Sveriges Radio.
Det är någon som skriver, vi skiter i nationalsången och så sjunger vi något björniskt det sjätte istället. Har Björn någon favoritlåt från ABBA som vi kanske skulle kunna sjunga istället för nationalsången en dag som denna? Ja, vi har en låt på det sista albumet, Voyage, som heter Ode to Freedom. Odes to Freedom. Ode to Freedom. Ode to Freedom. Är den väldigt nationalistisk så? Den är väldigt högtidlig och ja, just det. Den är högtidlig och bra för det ändamålet. Hon fortsätter också fråga och hon varnar för att det här är också något väldigt tramsigt som hon ska fråga. Har självaste Björn ett av benen i ABBA, Ulvaeus, fått trosor slängda upp på scen eller ansiktet någon gång eller på övrig kroppsdel? Jag vet ovärdig fråga, säger de. Ja. Jag vet att det är en ovärdig fråga, men ni får väga upp det med något värdigt sen. Det kommer det är en ovärdig fråga, ja, eller hur? Ja. Men det kan ha hänt, men jag tror inte ofta. Nej. Inte på samma sätt som Tom Jones och Justin Bieber. Inte som dem, men det kan ha hänt. Vad gör man? Det har jag också undrat så här. Vad gör man? Är det scenarbetare som sopar ihop det sen? Eller lägger i en påse och brännbart? Det är ingenting som man själv använder som fetisch. Det är det inte. Nej. Nu får du bara för dig själv. Du vet inte hur de andra är. I och för sig. Vi vet inte hur det ser ut hemma hos Mick Jagger, om han har något rum där men som man sätter upp dem och sen som en mosaikvägg backar tillbaks och så ser man en bild på Mick Jagger. Ja, så skulle det kunna vara, det vet vi inte. Det vet vi inte. Vi vet ju, sådana där grejer vet man ju inte. Så där vet man faktiskt inte. Du, ska vi lyssna på en låt ifrån musikalen? Ja. Vad vill du berätta om den? Pippi Lotta Långstrump. Pippi Lotta Långstrump heter den, och den är i ett tillfälle i musikalen när Pippi tycker sig höra vinden och tycker sig se ön där hon växte upp. Så det handlar om henne och hennes pappa. Så låter det. Långt där bort i fjärran kan jag höra någon ropa: Pippi Lotta Långstrump, kom hit till mig. Där döptes jag en solig dag till Pippi Lotta Långstrump. Pippi Lotta Långstrump. Ja, vem är det som är artist då? Vad ska man säga? Det är Pippi, Ida Breimo heter hon. Det är Pippi som sjunger. Agnes skriver in till oss: vill tacka Björn Ulvaeus för den fantastiska Pippi på cirkusmusiken. Vi har dansat och sjungit mycket till den på förskolan jag arbetar på. Nej, vad härligt. Underbart. Jaha, vad händer annars i Björn Ulvaeus liv då? Ja... vad gör du på fritiden? På fritiden paddlar jag gärna tillsammans med barnbarn gärna och barn. Och... läser, numera lyssnar väldigt mycket på audiobooks och annars är som folk är mest. Laga mat, påtar i trädgården? Nej, inget av dem faktiskt. Lagar du inte mat? Nej, väldigt lite. Min partner lagar väldigt bra mat så att jag är inte så mycket. Men annars massa grejer på gång hela tiden, olika projekt. Och... Du kommer inte göra en Zlatan snart, inte för att på något sätt insinuera att det är läge att gå i pension. Sveriges fräschaste man, Björn Ulvaeus. Men liksom, du är inte sugen på att bara så, nej men vet du vad, nu räcker det. Nu är det dags att lägga sig i en läsfåtölj och bara... Nej, alltså den där nyfikenheten finns kvar. Kreativiteten finns kvar. Och det är oemotståndigt liksom. När man får idéer eller får visioner och någon föreslår någonting och man ser det där skulle man ju kunna göra. Då kan inte jag motstå det. Faktiskt. Jag förstår ju att det synkas så enormt bra i gruppen ABBA. Att det liksom går liksom så, som ett rinnande vatten nästan lite grann. Men jag tänker att under hela det här livet som ni har haft tillsammans måste ju friktion ha uppstått. För bövelen som ni ju också varit i kärleksrelation. Vad är det liksom det hetsigaste friktionen som ni har varit med om i karriären? Har det liksom skrikits i studion? Har det kastats grejer? Nej, min fras är bättre här. Den passar bättre. Lyssna på mig Björn, ta tag i slaget, hålla upp mot väggen och skrika. Ja, nej men alltså i studion har det aldrig varit något sånt. Nej. Utan det har ju varit, om någon inte gillar någonting så försöker man övertyga, och går inte det så lägger man ner och tar någonting annat. Så vi har varit otroligt professionella i studion tycker jag. Eller i jobbet överhuvudtaget. Och jag förstår men alltså när man är två äktenskap, stormiga äktenskap.
Det var stormigt. Det är ju en annan sak. Då och då stormigt. Det är ju en annan grej, men det sitter jag ju inte här och talar om. Nej, det är klart. Nej. Men kan liksom, är det något porslinsföremål som har gått i backen, om man säger så? Det kan ha varit ett och annat, ja. Det finns någon halvservis där som Ja, kan absolut. plockas upp. Men jag kan tänka mig ändå alltså att det har funnits situationer där ni liksom har suttit i någon loge och det har varit så jävla dålig stämning och man har varit liksom mitt i ett gräl och sen så ska man upp där i sina jävla flärpiga paljettbyxor och Att det blir lite mer så aggressivt. Så lite nära. Ja, vi har varit med om liksom man är ju på promotionresor och gör sån här radioprogram oupphörligen, det ena efter det andra. Speciellt i början när vi var 4 stycken då. Kom in i studion och skulle intervjua 4 stycken och det var så jävla jobbigt. För att man visste ju inte, ska han ta den här jävla frågan eller ska jag? Ja, just det. Eller hon. Och det var så, det är det jobbigaste jag minns. Plus också alla fotosessions. Varenda land hade ju sina liksom olika magasin och annat. Och vi ställde faktiskt upp, vilket gör att det finns ju miljoner foton på ABBA där ute. Vilket i och för sig har varit bra, tror jag. Men det var, fotosessions är det som är det tråkigaste att göra inom poplivet. Kan jag säga direkt, för min del. Och du ska se våra pressbilder med mitt och David som är tagna liksom 2003. Det osar ju inte kul. Nej, det är så, det är det. ni måste ta nya pressbilder och vi så, nej vi är så gamla och bleka och tjocka, vi kan inte göra det tyvärr. Ta dem från när vi var 23. Ta det är dem bättre. från när vi var 23. Precis, det funkar lika bra. Ja, kan vi köra en avatar på oss också? Det skulle vara trevligt. Får jag läsa ett sms från Fia? God morgon härliga ni. Jag är så stolt över ABBA som svensk och Björn är i min mening dessutom väldigt svensk på det sättet att han skryter inte men gör saker för andra i det tysta. Som när jag fick nys om att han var med i en organisation som välkomnade asylsökande med en kompis kontakt att öva språket och integreras med. Så någon fick dig Björn som kompis. Wow, bra på alla sätt och vis. Ja, Vad sjukt. Jag hade en kompis som var från Irak. Och det var intressant. Vi hade många samtal, han och jag. Och det var intressant att få kontakt med och liksom få höra från hästens mun hur det är att komma som immigrant till Sverige. Och det där är en jättebra idé, tycker jag. Alla liksom som har fötts här kan ju liksom ta sig an då och då, ta en kopp kaffe med någon en gång i veckan eller liknande och prata och få förståelse. Men jag bara tänker så här, för jag bara tänker om det skulle liksom ske någonting i Sverige, man är tvungen att fly och sen så flyr man liksom till USA och sen så bara, men här är din integrationskompis Justin Timberlake. Hon bara, okej, ska vi ta en kaffe med Justin Timberlake? Och sen så vill han... Ja, just förstod han? Gick det upp för honom vem det var? Ja, jo, det gjorde det ju. Det har du rätt i. Det tänkte jag faktiskt inte på att det var det, men det var ju det förhållandet lite grann. Men det funkar ändå. Det funkar ändå. Ja. Men du, Pippi på Cirkus, vad är det för hållpunkter vi behöver ha koll på? Ja, det öppnar den 15 juni och håller på i 2 månader. Och så ABBA-museet mitt emot där och så. Ja, det kommer nog gå jättebra i år. Det är nog fler besökare, tror jag. Och sen kaffe hemma hos Björn Ulvaeus efter det. Alla är välkomna. Alla är välkomna och jag håller små föredrag och så med bilder och mycket personliga bilder från mitt liv. Ja. Kommer du titta på deras personliga bilder någonting? Och Nej, titta det blir det inte. Det skiter du fullständigt i, det förstår jag. Björn Ulvaeus, tack så hemskt mycket för att du tog dig tid. Det var jättekul. Och komma till oss. Förstår du att du har höjt programmet? Ja, det förstår jag. Kan du lova mig en sak? Det beror på. Ja. Att du inte gästar de andra morgonprogrammen. Så att vi blir lite unika på något sätt. Ja, det kommer det att bli. Det kan jag säga direkt. Ja, det är så? Ja, visst. Får se hur se om jag kan hålla det. Se om du kan hålla det. Björn Ulvaeus, tack så mycket för att du kom till morgonpasset. P3, Sveriges Radio.